Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag bjuda er på en unboxing-video faktiskt. Och för er som har läst titeln vet att det är en hjälm vi kommer unboxa. Så jag tänker att vi kör igång direkt. Och här är den fina lådan som... Ja. Ni kanske är lite spända på vad det är för en hjälm här. Och det har ju varit lite olika alternativ från min sida vad jag ska välja. För jag som följer mig på Instagram vet att jag har lagt ut lite olika alternativ där. Men på, i en av vloggarna från tvåhjulsmässan så ser man att jag blir lite, blir lite förälskad i en hjälm. Och det är den som ligger här i. Så tänkte jag att vi ska öppna den nu så ska ni få se hur den ser ut. Så vi kör igång direkt. Och jag skulle vilja passa på att tacka J68 som gör det här möjligt. Okej. Här lite plastdelar. Jag tror att man kan förlänga framskärmen om man vill. Alltså, ja. Och sen verkar det vara ett GoPro-fäste faktiskt. Det är ju riktigt bra. Ska vi se vad det är, om jag kan sätta det i framtiden. Och sen är det, verkar det vara en nyckelknippa. Men skruvmässa lite. Men det är inte så intressant. Nu går vi på hjälmen här. Oj, oj, oj. Den väger inte mycket alltså. Jag vet att den är lätt. En lättviktshjälm. Men alltså det är sjuk skillnad om man jämför med mina andra. Kommer en sån här eller vad ska man säga, påse som är väldigt bra när man ska förvara hjälmen så att den inte blir repig och sådär. Okej, är ni med?